Utan varken mening eller mål. Alltid någon som blir över. Säg mig, varför blir det alltid så? Någon där uppe måste ha sett mig och tänkt att nu så är det väl ändå hennes tur. Min tur att träffa någon som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dagar för alltid är över. För jag har himlen runt hörnet, bara en egen ängel i en säng. Som om himlens alla små stjärnor skön för mig och de skön för dig i en underbar fräng. Du är